Då är vår tavla färdig, vår Monet-tavla. Då ska vi ta och förstärka alla färgerna. Så då får vi använda oss av oljepastell, sådana här. Och lägga de färgerna som finns på tavlan på rätt plats. I mitt fall så är det grönt och blått då, som är de största färgerna. Så då får man lägga små, där det är mörkt så kan man lägga lite mörkare grön. Och där det är ljust kan man ta lite ljusare grön och så vidare. Så får man en ganska bra effekt. För de här oljepastellerna, de blandas ju ganska bra med varandra. Så man kan ta och lägga lager på lager tills man är nöjd. För att få fram färgerna bättre. Nu hade jag inget staffli som jag kunde sätta upp den här duken på. Men jag har ju min trogne vän Gråt här som håller koll. Så det är bra. Så man får arbeta metodiskt bara och försöka förstärka de färger som finns. Så gult på gult, grönt på grönt och så vidare. Så får man ta, jag får ta och lägga till lite på vattnet där också så att det blir mer täckt. Och det är så spännande att man har använt den här tapetklisterpulvret. För då blir det väldigt knottrig och så här ojämn yta att jobba på. Det blir ganska spännande. Lite ljusare blå också där. Så, då har vi kommit en liten bit på vägen här. Det tar ju lite tid att få till detta såklart. Men det är väl värt mödan faktiskt att man får lite mer färg på färgen. Faktiskt. Lite sådär. Nu har vi fått till lite mer spännande toner här. Oj, kameran. Och så får ni inte glömma sen att signera era verk här nere med en pensel. En modell smalare så att man ser. För nu är ju ni också konstnärer. Mycket bra jobbat.